Badrummet är smuts. att odla en gräsmatta ogräs ett frö en väg en växt en veranda en trädgård en blomma trädgårdsmöbler Badrummet är smutsigt. Ska vi laga mat tillsammans ikväll? kväll? borde verkligen ta och diska. Har någon ringt till mig? Jag bor i ett kollektiv. Det är din tur att torka disken. Jag bor tillsammans med två vänner. Kan du köpa mjölk åt mig när du går ut och handlar? Vad bra! Du har städat badrummet. Ditt hår är överallt. en mopp en toalettborste att torka en damrotta. gummihandskar en propp en hink att dammsuga oreda ett klädsträck ett diskmedel hushållsarbete att diska en diskho en svamp en sopkvast ren smutsig att städa att skrubba tvätt ett doftljus krimskrams en kudde en vas en ljuskrona färg att dekorera linoleum ett soffbord kakel persienner en spegel en klocka inredning en matta en lampa en gardin en krukväxt att hänga en bild trevlig en bakmaskin en riskokare en tryckkokare en mixer luftkonditionering ett vattenfilter en mikrovågsugn att ha sönder en vattenkokare en torktumlare en brödrost en frys en tvättmaskin en spis en diskmaskin en vitvara en dammsugare ett strykjärn ett element ett kylskåp Imorgon ska jag skriva på hyreskontraktet. Kan du hjälpa mig att bära sängen? Idag ska jag titta på tre lägenheter. Den här lägenheten har en egen trädgård. Jag har vänt mig till en mäklare för att hitta en lägenhet. Jag hade inflyttningsfest igår. Jag har staplat flyttkartongerna där. Jag har läst en mycket intressant lägenhetsannons. Det är mitt drömhus. Hur hög är hyran? Hon har en stor träbänk i köket. Det fattas två stolar. Bordet är inte stort nog för åtta personer. Skåpet är fullt. Du har verkligen inte mycket möbler. Jag sitter gärna vid köksbordet för att läsa tidningen. Soffan är jättebekväm. Har du sett den där enorma bokhyllan? En antikvitet. Att förvara en pall en byrå att ordna en gungstol ett skafferi en sittpuff en hylla att möblera elegant en garderob en bokhylla en säng en fåtölj möbler ett bord en soffa en stol en bänk ett tak en trappa att gå upp för trappan en vägg en dörr en balkong ett golv en hiss ett fönster en toalett ett badrum att bo hemma ett sovrum ett hus ett rum en lägenhet ett kök ett vardagsrum Får jag presentera mina arbetskollegor? Har du förberett dig inför jobbintervjun? Hur mycket tjänar du i månaden? Chefen ger ett trevligt intryck. Jag har sökt en praktikplats i parlamentet. Jag har bokat tid för ett möte per telefon. Vanligtvis räcker det med en kortare meritförteckning. Skicka oss gärna din jobbansökan. Mitt nya jobb är bra betalt. Vi söker frilansarbetare som är intresserade av ett extrajobb en dofttestare en ljudmakare en knivkastarassistent en pianostämmare en lyckokäcksförfattare en punktskriftsöversättare en dataspelare en perukmakare att söka att säga upp sig ett monster hemlig konstig en akrobat ovanlig en golfbollsdykare en handmodell en hundtrimmare controlling att kvalificera en doktorstitel en historiker en arkeolog en apotekare en redaktör en astronom en bibliotekarie en advokat en professor en psykolog ett akademiskt yrke en tandläkare respekterad en forskarassistent en arkitekt att förflytta en entreprenör art director en kompositör en romanförfattare en kurator en illustratör fantasi en uppfinnare att skapa riskfylld en författare en skådespelerska kreativ en regissör en konstnär en skådespelare en grafisk designer att inspirera en fotograf en modedesigner spännande en yrkesvägledare att assistera en gyminstruktör gästvänlighet detaljhandel en säljare utåtriktad personalrekrytering en receptionist anställd artig service en servitris en förskollärare servicetelefon att hjälpa en servitör en resesäljare en praktikant att godkänna en befordran ont i ryggen en avdelningschef bokföring ett kontorslandskap en kundansvarig en projektplan att diskutera att arbeta ett konferensrum en sekreterare en häftapparat en verkställande direktör ett hålslag en manager ett kontor en lokalvårdare en möbelsnickare Handjord en låsmed en slaktare en urmakare en handledare en svetsare att reparera att utbilda en elektriker en mekaniker en lärling en bagare säker hantverksmässig en frisör en kock en rörmokare hemmagjord ett stöd en aktivitet en ungdomsgård en målarateljé konsthantverk en loppmarknad ett samhällsprojekt en språkkurs ideell frivillig en klubb ett kommunhus en sal att organisera en kurs ett möte att delta gratis att rädda en siren en olycka Brottskande första hjälpen en polisbil en bår en brandbil en stege en sjukvårdare en brandman en ambulans ett problem räddningstjänst att slå en nödsituation polis en brand brandkår farlig Den här investeringen ger 3 procents ränta varje år. Vi har ett sparkonto på Sparbanken. För vår nya bil var vi tvungna att ta ett lån. Med online banking har du tillgång till ditt konto överallt. Var kan jag hitta nästa bankomat? Jag har ett möte med min banktjänsteman. Banken har löst in checken till kontanter. God dag, jag skulle vilja öppna ett konto. Jag använder min frus kreditkort för att handla räntesats en kassör ett lån ett kontobesked ett lönekonto valuta ränta en kassörska att spara en skuld en check en bank girering en sedel pengar ett betalkort att spendera kontant ett mynt rik en bankomat att lämna in skatteåterbäring ett socialbidrag arbetslöshetskassa skattesats inkomstskatt en skattedeklaration byråkrati ett skattenummer en revisor en statstjänsteman en stämpel skatteverk arbetslös en underskrift arbetsförmedling ett dokument att begära komplicerad en avdelning en röntgenbild ett blodprov en mottagningstid en operation att behandla en förlossningsavdelning intensivvård en akutmottagning en specialistläkare en kirurg avdelningen att rädda en sjuksköterska medicinsk en försäkring hälsovård en medicin en patient en läkare ett sjukhus elnät en fördämning en avloppsbrunn post att privatisera ett telefonnät avfallshantering ett avloppssystem en begränsning en gatsopare elektricitet vatten att leverera en räkning privat ett kraftverk en ledning gas Samhällsservice Offentlig Ett reklamutskick Produktplacering En reklamslogan Att kommunicera Ett varumärke Att övertyga Hype Subliminal Sponsrad Irriterande En modell En kampanj Effektiv Reklam En produkt En kund En reklamannons En katalog Ett flygblad En reklampelare Informationsteknik Att navigera Ett format En sitemap Grafik En multimediapresentation Analog En databank En plattform En bild Animation en text Att streama En video En startsida Interaktiv Digital Multimedia Ljud Biljetterna är slutsålda. I Cannes delar juryn ut Guldpalmen. I kväll delas priset för bästa scenografi ut. Filmen berörde mig mycket. Berlinalen är den viktigaste filmfestivalen i Tyskland. Fansen står i kö för att få en autograf av Johnny Depp. Filmen lovordades av kritikerna. Sagan om ringen vann en Oscar för bästa filmmusik. Producenten kom till festivalens öppningsfest. Det är paparazzis överallt. En producent. En filmstudio. En filmfestival. En kortfilm. En filmklassiker. En budget. Filmmusik. En regissör. En statist. Den bästa. En komedi. En film. Att titta. En bio. En skådespelerska. En skräckfilm. En actionfilm. En skådespelare. En stjärna. En scen. Det är viktigt att informera sig. Presskonferensen var inte så informativ. Har du läst den här artikeln? På den här kanalen visar de bara nyheter. Jag tycker om dokumentärer om djur. Egentligen läser jag bara veckotidningar hos frisören. Jag prenumererar på en tidning. Vad är det på tv ikväll? Jag tittar på nyheterna. Man får inte störa honom när han läser tidningen. En rekommendation Internetradio Att sända Att ställa in En programledare Att rösta En berömd gäst En mikrofon Att lyssna Podcast Musik En studio En radiokanal En intervju Ett program En lyssnare Live Radio Den scenen är så rolig. Jag skulle gärna vilja se filmen igen. Vad går det för filmer på bio idag? Min dotter älskar tecknad film. Jag älskar den skådespelerskan. Filmen var så otäck att jag knappt kunde titta. Min flickvän gillar romantiska filmer. I Cannes belönas exceptionella filmer. En häftig actionfilm, spännande ända till slutet. Filmen berättar en sann historia. Att spela in. En fjärrkontroll Satellit-TV En säsong En tv-kändis Ett avsnitt Att byta En bildskärm Rollbesättning En programledare Direktsändning Ett matlagningsprogram en sitcom. En såpopera. En kanal. En dokumentär. Ett program. Att titta på tv. En tecknad film. Tv. En annons. En ledare. Kultursidor. En tecknad serie Att dela ut Fullformat En redaktör En dödsannons En skvallertidning En dagstidning Informativ En journalist Att prenumerera En tidning en rubrik. En tidskrift. Ett horoskop. En intervju. En artikel. Paparazzi. Vi måste hålla ett föredrag imorgon. Jag kommer bra överens med mina studiekamrater. Om ett år är jag färdig med min doktorsavhandling. Maten i studentmatsalen är verkligen god. Jag har anmält mig till en språkkurs. På fredagar har jag en intressant föreläsning. Jag har förberett mig i två månader inför provet. Jag vill skriva in mig på magisterkursen. Han är kontrollant på det skriftliga provet. Jag studerar på institutionen för medicin. en jury rättvisa ett bevis misstänkta anklagade en dom straffrätt en advokat att begå ett brott företagsrätt upphovsrättslag skyldig ett vittne en domstol ett bevis oskyldig en rättegång att bryta mot lagen juridik en brottsling en domare konsthistoria kulturell klassisk filologi att dekonstruera teologi postmodernism ett examensarbete medievetenskap ett stipendium arkeologi en artikel sociologi filosofi moderna språk att studera en föreläsning kunskap historia en student humaniora astronomi statistik evolution zoologi ett universum ekologi att förutsäga en metod en teori ett teleskop ett mikroskop biologi forskning ett diagram ett experiment ett laboratorium en forskare kemi en naturvetenskap att observera en punkt att dela geometri att multiplicera att beräkna att subtrahera att addera gravitation oändlighet algebra fysik materia ett tal energi en hastighet ett plus ett mönster en partikel ett minus matematik infrastruktur produktion en prototyp kemi en lösning att uppfinna en bransch praktiskt användbar en byggnadsingenjör en robot en ingenjör en maskin ingenjörsvetenskap ett verktyg ett system att skapa ett material färdigheter en energi en motor att investera ett finansväsende en tillgång konkurrens en marknad en aktieägare en vinst bokföring en köpare effektiv en säljare en marknadsföring att producera ett företag en tjänst en skatt företagsekonomi en produkt en kilometer. En tum. Att väga. Ett pund. Smal. Bredd. En längd. Ett avstånd. En våg. Ett ton. Lätt. Tung. Ett kilo. Liten. Ett gram. En meter. En centimeter. En längd. En vikt. Stor. En kaka. Ett fat. En hög. En skiva. Ett dussin en burk en kartong lite att uppskatta ett paket blek mörkblå rödaktig lysande lila rosa orange att färga Grå Ljusblå Geometrisk En pyramid En hexagon En kub Att modellera En kurva Ett rör En stjärna En cylinder Ett klot en kvadrat. En cirkel. Oval. Smal. Bred. En rektangel. En form. Lång. En triangel. Rund. Jag kommer i december, till jul. På våren går jag gärna på promenad. Jag tycker inte om vintern. Jag tycker om att flyga drake på hösten. Jag tar min semester i juli. Vi åker till München i början på februari. Sommarlovet har just börjat. Han är född i mars. September. Februari. Mars Juni Juli November Maj Augusti Oktober December April Januari Jag jobbar aldrig på måndagar. Går du i kyrkan på söndagar? Förra måndagen gick vi på bio. Det är den sista onsdagen i månaden. Jag går ut varje lördag. Varför kom du inte i torsdags? Vad gör du på fredag? Jag fyller år på tisdag. Torsdag. Söndag. Lördag. Fredag. Måndag. Onsdag Tisdag Jag är ledsen, jag har ingen klocka. Lektionen börjar tio i nio. Filmen börjar kvart i åtta. Den är halv fem. Den är tjugo över tio. När ska vi ses? Den är nio. Hur mycket är klockan? Klockan är redan halv tre. Den är kvart över tio. Midnatt. Närhelst. En kvart. Tidigare. Ett armbandsur. Mitt på dagen. Gryning. Kvart över. Ikväll. Skymning. Jag får rampfeber innan varje uppträdande. Vi kan spela de här låtarna som extra nummer. Soundchecken är färdig. Nu sätter vi igång! Vem är ansvarig för cateringen? Ljudteknikern kontrollerar instrumenten. Det blir en autografstund efter konserten. Är låtlistan redan färdig? I den här låten finns det ett gitarrsolo. Utan pläktrum kan jag inte spela gitarr. Först ska vi värma upp. Några fans har backstage-pass och får gå bakom scenen. Scenbygget måste vara professionellt. Här är en låt från vårt nya album, Into the Unknown. Var snälla och välkomna vår trummis, Ringo Starr. Babbelbandet tackar er och säger Vi ses! Hej! Vi är Babbelbandet från Berlin. Fantastiskt att ni är här! Hur mår ni idag? Nästa låt handlar om... Är ni redo för rock'n'roll? En applåd för vår basist Matt. Det är kul att vara här i Köln ikväll. Jag vill se era händer! Den här låten är tillägnad vår bortgångna basist Paul Gray. Och nu alla tillsammans! Jag skulle vilja komponera en liten duett någon gång. Jag älskar symfonikonserter. Jag övar för tillfället ett väldigt svårt partitur. Jag tycker speciellt mycket om Verdis dramatiska operor. Jag skulle gärna vilja kunna spela ett instrument. Hon ackompanjerar mig på klarinett. Han spelar kontrabas i en stor orkester. Hon sjöng arien jättevackert. Jag tycker om de stora klassiska kompositörerna. Kan du spela ett stycke på din obo för mig? Jag har vunnit två konsertbiljetter. Jag spelar elgitarr i en rockgrupp. Jag älskar soul. Känner du till en popsång från 60-talet? Han är ett riktigt teknofan. Jag tycker om amerikansk hiphop. När han spelar trummor glömmer han allt runt omkring sig. Förstärkaren gör konstiga ljud. Reggae kommer från Jamaica. Tycker du om elektronisk musik? Jag kan inte höra något. Musiken är så hög. Det är min älsklingssång på cdn. Jag lyssnar gärna på hög musik. Kan du bränna CD-skivan åt mig? Vilka grupper gillar du? Följer du med på konsert? Spelar du ett instrument? Hon har ingen rytmkänsla. Han sjunger falskt men med mycket inlevelse. Tyvärr spelar min granne piano väldigt dåligt. En gitarr. En skiva. En sångare. Melodisk. En mp3-spelare. En trumma. Ett piano. En fiol. En orkester. En sångerska. Ett instrument. Att sjunga. Techno. Ett band. Klassisk. Rock. Pop. En ton. Reggae. Musik. En musiker. Att undersöka. Keramik. Surrealism. Ett utställningsföremål. En kurator. Lärorik. En samling. En ljudguide. Ett inträde. En fossil. Konsthantverk. En vitrin. Att köa. Att titta sig omkring. Ett mästerverk. En utställning. En skulptur. Ett museum. En besökare. Att rimma. En roman. Att skumläsa. En översättning. Komplicerad. En e-bok. En klassiker. En genre. En novell En författare Jag skulle vilja besöka det här museet. Vilken är din favoritkonstnär? Galleriet har nyligen öppnats. Sixtinska kapellet är berömt för sina fresker. Kan du mycket om modern konst? Det är ett mästerverk. Jag köade i en timme för att komma in på Louvren. Den här tavlan av Rafael känner alla till. Hur många konstnärer är med i utställningen? Akvarellen är gjord av Kandinsky. En film. Ett porträtt. En kopia. En oljefärg. Abstrakt. En akvarell. Modern konst. Ett landskap. Konstnärlig. En pensel. Ett galleri. En ram. En konstnär. Att hänga upp. En teckning. Fotografering. Att måla. En målning. Ett foto. Svartvitt. Att applådera. Att bua. En dramatiker. En regissör. En ridå. Ett teaterkompani. En paus. En varieté. En huvudroll. En stående ovation. En skådespelare. En publik. Att besöka. En musikal. En teater. En akt. Dramatisk. Parkett. En strålkastare. En pjäs. En skådespelerska. Vilket land gav oss poängen? Idag kommer Eurovisionsschlagerfestivalen på tv. I år äger Eurovisionsschlagerfestivalen rum i Malmö. Spanien 10 poäng. Vem vann förra året? Tittar du verkligen på Eurovisionsschlagerfestivalen för första gången? Melodin är ganska enkel att sjunga. Vem är er favorit? Känner du igen låten? Jag tycker om sångerskan med den konstiga frisyren. Sångaren har på sig extravaganta kläder. Koreografin gränsar till akrobatik. Vem representerar ditt land? Skönlitteratur En pocketbok Lång En berättelse Att läsa Litteratur En dikt En saga En sida En bok Vad gör du på din fritid? Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag surfar på internet. Tycker du om att gå på teater? Jag lär mig dansa på en danskurs. Jag spelar ofta dataspel. Samlar du verkligen på frimärken? Har du en hobby? Jag fördriver min tid framför datorn. Jag spelar fotboll två gånger i veckan. Ett rollspel. Ett videospel. Flipper. En dragkamp Domino Ett myntinkast Ett brädspel En joystick Charader Att fuska Ett kort Att spela En regel Kurragömma En tärning ett pussel. Ett tålamodsspel. Skoj. Schack. Korsord. Ett spel. Var ska vi träffas? Har du lust att gå på en fest med mig? Jag är ledsen. Jag har ingen lust att gå ut idag. Jag är ledsen. Jag har ingen tid ikväll. Har du lust att gå ut och dansa? Jag älskar att gå ut på restaurang. Vad ska vi göra ikväll? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut tillsammans ikväll? Ja, gärna. Det är en bra idé. Vi kan gå till en bar och sen till klubben. Jag bjuder på en runda. Vid tiotiden framför klubben, okej? Okay. När ska vi träffas? Jag hämtar dig vid åtta tiden. Vad vill du dricka? Jag bjuder. Ses vi igen? Kan jag åka med? Har du roligt? Hon flörtar. Jag följer dig hem. Du får gärna sova över hos mig om du vill. En vattenflaska. Småfull. Ett stroboskop. Inträde. En dörrvakt. Dörrpolicy. Rökförbud. Utsåld. En scen. Öronproppar. En gästlista. Att dansa. En stämpel. En konsert. Att köa. En plats. Nykter. Garderob. En biljett. En klubb. Full. En stamgäst. En barstol. Koffeinfri. På fat. Snack! En jordnöt. Ett underlägg. Happy hour. Att slänga ut. Alkoholfri. En bar. Högljudd. Ett kafé. Att skåla. Tack. Att servera. En runda. En bartender. Skål! Kyparen tog precis vår beställning. Vad är husets specialitet? Jag tar en glass till efterrätt. Kan vi få beställa, tack? Middagsmenyn för två personer kostar 20 euro. Har ni vegetarisk mat? Vill du ha ditt kött blodigt eller genomstekt? Hur mycket dricks ska jag ge? Jag bad om matsedeln för tio minuter sedan. Som tillbehör beställde jag en sallad. Har ni glömt min sallad? Det har jag inte beställt. Vad vill ni dricka? Smakade det gott? Ett bord för två, tack. Kan vi få lite mer bröd, tack? Notan, tack! Vad rekommenderar du? Önskas något mer? Tack, det var jättegott! Det fattas en gaffel. Service Att rekommendera Utsökt Ett tillbehör Husets specialitet Snabbmat. En vegetarian. En servett. Dricks. En meny. En efterrätt. En förrätt. En servitris. Att äta ute. En kypare. Att beställa. En matsedel. En huvudrätt. Ett bord. En restaurang. En nota. Utförsäljning. Som stamkund får du 7 rabatt. Du kan byta varorna inom en vecka. I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. Kan ni slå in det åt mig, tack? Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Det är ingen rabatt på dessa varor. Behöver du ett kvitto? Du gjorde verkligen ett fynd. På lördagar är köpcentret alltid fullt. Säljer du tidningar? Jag letar efter vykort. Det blir 4,70 euro och cent. Kan jag betala med kreditkort? Var kan jag köpa frimärken? Jag betalar kontant. Jag letar efter något till min son. Det här bageriet har öppet på söndagar. Jag behöver ett paket kaffe. Det är för dyrt. Att lämna tillbaka Tillgänglig. Ett inköp. Ett presentkort. Begagnad. Att titta i. En rabatt. Ett specialerbjudande. En garanti. Att slå in. Att gå och handla. En kundvagn. Billig. Att köpa. Att kosta. Dyr. Att sälja. En kassa. Att betala. Att ta. Att försvinna. Röda skor. Ett maskhål. En tidsmaskin. Flygsalva. En astralresa. En flygande matta. Påhittad. Pumpavagn. Teleportation. En transport. Fantasi. En portal. Verklig. En raket. Möjlig. En kvast. Att flyga. Ett UFO. Omöjlig. Att flyta. En flytväst. En livboj. En jott, En ubåt. En kryssning. Däck. Ett segel. En läcka. Lyxig. Att ro. En kanot. Ett ankare. Sjösjuk. En roddbåt. En båt. En kapten. Ett skepp. En matros. En kabin. En flygardinna, En gate. Turbulens. Att spänna fast sig. Vätskor. En steward. En viktgräns. En anslutning. Att förvara. En pilot. En säkerhetskontroll. Att gå ombord. En terminal. Handbagage. Bagage. Ett flygplan. En avgång. Ett flyg. Att landa. Att checka in. En flygplats. Ekrar stödjul, Ostadig Ett styre En kedja En cykelhållare En cykelpump Att ringa i klocka Ett stöd En korg En cykel Ett däck ett hjul. Punkterad. Att åka. Ett lås. En cyklist. En hjälm. En pedal. En mountainbike. Ett säkerhetsbälte. Att få motorstopp. En vindrutetorkare. En nyckel. Ett körkort. Att köra för fort. Att köra om. En strålkastare. En backspegel. En blinker. En broms. Att sakta in. En växel. En förare. Säker Att parkera Fort En ratt Att köra En bil Se upp! En cyklist kommer från höger. Varifrån åker bussen? Var är nästa busshållplats? Jag kliver av vid nästa tunnelbanestation. Stanna! Det är rött ljus. Här är det farligt för fotgängare. Du måste stämpla din biljett. Det är tre stationer kvar till slutstationen. Akta dig, kontrollanten kommer. Jag tar cykeln. En kontrollant. En rabatt. Ett månadskort. Fullsatt. Att hinna med. Att stämpla. En tidtabell. Att reservera. En spårvagn. Att byta. En biljett. Att stå. En tågstation. Ett tåg. En perrong. En buss. En tunnelbana. Kollektivtrafik. En hållplats. En passagerare. En magdansare. En koreografi. Breakdance. Pardans. Att uppträda. En piruett. Tempo En regndans Ett steg Steppdans En vals En uppvisning Att dansa En dans En balsal En partner Modern En ballett, Swing En dansare Jag ska klä ut mig till gudinna. Jag dansade hela natten. Jag gör min kostym själv. Jag är bakfull. Jag gillar hans mask. Ska du titta på karnevalståget? Karneval är den bästa tiden på året. Vi ska festa under de närmaste två dagarna och nätterna. Karneval är min favorittradition. Det finns ingen taxi kvar. Jag önskar dig all lycka i det nya året. Har du några nyårslöften? Festen är långtråkig. Vi går någon annanstans. Låt oss skåla för det nya året! Går du ut och dansar på nyårsafton? Var firar du nyårsafton? Vid midnatt går vi och tittar på fyrverkerierna. Gott nytt år! Jul firar man med familjen. Jag klär gärna julgranen. Jag har skrivit tio julkort. Jag firar julafton hos mina morföräldrar. Vad äter du vanligtvis på julen? God jul! Har du redan skrivit din önskelista till jultomten? Hela staden är fylld av julstämning. Hur firar man jul i ditt land? Ska vi gå på julmarknaden? Tack för inbjudan! Du kan ta med dig någon till festen. Hur många år fyller du? Jag vill bjuda dig på min födelsedagsfest. Grattis på födelsedagen! Tack så mycket för presenten! Jag hoppas du tycker om min present. Vi har en trädgårdsfest. Idag är det min födelsedag. Jag kommer gärna. Ett lik. En enkling. Dödlig. En krans. En förlust. Att bli begravd. En kyrkogård. En enka, Att kremera. Ett mord. Att dö. Död. Deltagande. Att sörja. En grav. En kista. En begravning. Död. Aska. Ett testamente Att åldras Senilitet Löständer Gikt Bräcklig Att minnas En hörapparat Äldre Ett ålderdomshem Glömsk En käpp Pension Visdom Ålder Att gå i pension En pensionär Grått hår Rynkor Gammal Pensionering Oberoende En livsstil Bästa år en rätt. Medelålderskris. Mogen. Ett lån. En karriär. Ett ansvar. Att försörja. En vuxen. En kvinna. Att gifta sig. Förälskad. Att arbeta. En man. En plan. En erfarenhet. Vuxenliv. Pubertet. Att revoltera. Att vara kär i. Beroende. En skatepark. En diet. Myndig. Att experimentera. Minderårig. En vänkrets. Att hänga. En identitet. En mobbare. Ungdom. En finne. En tonåring. Lynnig. En grupp. Väckopengar. Ett vredesutbrott. Att växa. Att utforska. En uppfostran. Att uppfostra. Att klättra. Att reta. Att skämma bort. En barnvakt. Att leka. En saga. Barndom. En lek. En docka. Ett dagis. En pojke. En drake. En flicka. Ett daghem. En napp. Mammaledighet. En spjälsäng. En leksak. Att amma. Nyfödd Morgonillamående Att namnge Graviditet En barnvagn En blöja En bebis Att födas Gravid Att gråta verkar, En nappflaska Födelse En klyfta Att vara otrogen En skilsmässoadvokat Elak Att gräla En skilsmässa En förrädare En förolämpning Att kränka Att sabotera en dålig relation Att skvallra En fiende Att bedra Spänning En ex-make Svartsjuk Att göra slut En affär Ett bråk Att ta i hand en affärspartner. En mentor. Partnerskap. En affärsmiddag. En underordnad. En överordnad. En rival. Anställd. Ett nätverk. En kollega. Att hälsa. Bekant Att träffa En chef En medlem Professionell En kompis En granne Vänkrets Att hänga Gemensam En främling Att lita på en gemensam vän. En vän. En grupp. Sällskapsliv. Att bjuda in. En väninna. Vänskap. En skolkamrat. Att lita på. Vänlig. Att känna. Vi går ofta hand i hand. Det kelas i hemlighet före lektionen. Min flickvän har gjort slut med mig. Jag har varit förlovad i fyra månader. Han förbereder en middag med tända ljus till Alla hjärtans dag. Kan du hålla om mig? De har varit ett par i en evighet. Brudgummen ser väldigt ung ut. Min bästa vän gifter sig och jag ska vara bröllopsvittne. Jag är så kär. Trogen. Förlovad. Kärlek vid första ögonkastet. Smekmånad. Att vara kär. Nygifta. En bröllopsdag. Att fria. En pojkvän Att gosa En fru En flickvän Romantisk En singel Ett par Gift En man Att pussas Jag har inga barn Vad gör dina föräldrar? Min man är bortrest. Det är hans favoritmoster. Mormor har tolv barnbarn. Hon har två systrar. Min mamma bor i Spanien. Vi är stolta över vår son. Har du syskon? Förfäder? Svärföräldrar? En syssling? Avlägsen. En ättling. Morbror. Farbror. Faster. Moster. En kusin. Mormor. Farmor. Släktingar. Släkt. Morfar. Farfar. Brorson. Systerson. Avlägsna släktingar. Systerdotter. Brorsdotter. Att ansluta sig. Sonson. Son. Dotterson. Dotterdotter. Sondotter. Fosterföräldrar. Att dela. En förmyndare. Ett stivbarn. En halvbror. Att krama. Att adoptera. Nära. Ett hem. Syskon. Föräldrar. En familj. Barn. En bror. Tillsammans. Mamma. En dotter. En son Pappa En syster Att avhålla sig Ett preventivmedel En prostituerad Heterosexuell Att förföra Homosexuell Lust Erotisk Attraktiv en oskuld Lesbisk Sexualitet Bög Sexig Att ligga med någon En kondom Ett p-piller Bisexuell Hetero Ett kön Rättigheter Moral Att diskriminera En pessimist En optimist Negativ Positiv En fördom Ett fel En inställning En åsikt Stereotypen Bra Riktig En uppfattning Felaktig Sexistisk Rasistisk Att tro Dålig onskefull, Att darra Försiktig Entusiastisk Modig Tålmodig Att oroa sig Galen Slarvig Otålig Att rådna Artig Vänlig Oartig Att skratta Ett beteende att skrika Lat Att gråta Blyg Min katt är mycket stolt. Tom är en lugn typ. Du kan lita på honom. Han är en ärlig typ. Han har sinne för humor. Förr var jag mycket blyg. Min granne är alltid jättetrevlig. Nyfikenhet är en bra kvalitet. Pojken är väldigt aktiv. Vår granne är nyfiken. Varje människa har positiva och negativa sidor. Allvarlig. Att verka. Aktiv. Självsäker. Osäker. Öppen. Ett hett temperament. Egoistisk. Generös. Energisk. Att ha otur. Smart. Ärlig. Elak. Karaktär. Lugn. Snäll. Rolig. Trevlig Söt Han är melankolisk idag. Jag är på bra humör idag. Jag är så olycklig. Varför är du så ledsen? Jag har en konstig känsla. Jag älskar dig. Jag tycker om dig. Jag är rädd. Det är hopplöst. Är du lycklig med henne? Upprörd? Stolt? En medkänsla? Deprimerad? En känsla? Nöjd? Ensam? Besviken? Att komma över? Ett hopp? En känsla? Hatet. Humöret. Lycklig. Att känna sig. Glädjen. lässam, Kärleken. Begeistrad. Att irritera. En upplevelse. Att rysa. Gåshud. Obehag Nostalgi En chock Lättnad Nyfikenhet En besvikelse Vilken tid öppnar liftarna? Jag skulle vilja ha ett liftpass för två dagar. Var kan jag hyra skidor? Jag skulle vilja anmäla mig till en skidkurs. Varning! Lavinfara! Pisten är överrisad. Vilken snygg skidlärare! Pisten är stängd. För en extra förare måste man betala en tilläggsavgift. Du måste ha ett giltigt körkort. För att få hyra en bil måste man vara minst 21 år. Föredrar du en dags eller kilometertariff? Fordonshandlingarna ligger på passagerarsätet. Hyrpriset ligger på 40 euro per dag. Vi vill hyra en småbil över helgen. Finns det biluthyrning på flygplatsen? Kan jag få se på fordonshandlingarna? På denna kyrkogård ligger många kända personer begravda. Jag letar efter ett hotell i innerstan som inte är så dyrt. Det finns ett stort kulturutbud. Jag skulle gärna vilja besöka katedralen. Var är stadshuset? Jag strövade omkring på gatorna. Turisterna promenerar gärna i den gamla stadsdelen. Vad är det för en byggnad? I detta kvarter ska det bo många konstnärer. Staden är omringad av berg. Tyvärr är vågorna inte så höga. Kom du ihåg solskyddskrämen? Jag ska sola och läsa. Hon är mycket solbränd. Jag kan redan känna lukten av havet. Vill du gå och bada? Jag skulle vilja lära mig att surfa. Jag skulle kunna äta fisk och musslor varje dag. Har du åkt vattenskidor förut? En reseledare Utomhus Frystorkad Orörd Björnsäker Vildmark En svamp Överlevnad En blodigel Toalettpapper en ryggsäck. Farlig. Vandringskängor. Att vandra. Att bära. Ett äventyr. Vandring. Tung. En blåsa. Får jag se på platsen? Vi vill stanna ungefär två veckor. Vi har ett stort tält. Hur mycket är avgiften per dag och person? Var kan jag tömma den kemiska toaletten? Har ni en parkeringsplats för husvagnen? Vi ger oss av imorgon. Kan vi parkera vår bil här? Finns det ett eluttag? Hur mycket är avgiften för två vuxna och ett barn? En kemisk toalett. Otrevlig. En hammare. Att sätta upp. Ett eluttag. Ett vedträ. En tältpinne. Glöd. En utrustning. Lugn. En husvagn. Tändstickor Att resa upp En lägereld En campingplats En sovsäck Att tända Ett tält Camping En dusch Vi vill stanna i fem nätter. Vi söker något för en vecka hur mycket kostar lunchen här? Kan ni låna mig sängkläder? Vad kostar en övernattning? Var är toaletterna? Har ni även rum för två personer? Var är matsalen? Till när är ytterdörren öppen? Var kan jag lämna mina värdesaker? Har ni fortfarande lediga sängplatser? Ingår frukosten? En budget. Smutstvätt. En kackerlacka. Värdesaker. Oberoende. En ryggsäcksturist. Att flacka omkring. Lokalbefolkning. En barrunda. En sovsal. Ett lakan. Boende. Ett mål. Ett vandrarhem. En våningssäng. En turistguide. Smutsig. En erfarenhet. Resa med ryggsäck. Seriös. I förskott. En gammal stadsdel. Återbetalning. Att inkludera. En avbeställning. Ett klagomål. En handpenning. Att hetsa. En resplan. En turist. Sevärdheter. En charterresa. En tur. En grupp. En turistbuss. En reseledare. En middag. En flagga. En researrangör. Kan jag ringa till Tyskland från rummet? Kan ni väcka mig klockan åtta, tack? Kan ni servera frukosten på rummet, tack? Det går inte att spola. Det kommer inget varmvatten. Kan ni ge mig en extra handduk, tack? Badrummet är smutsigt. Fönstret går inte att öppna. Vattenkranen droppar. Det finns kackerlackor i badrummet. Nyckeln till rum 200, tack. Har ni ett enkelrum för tre nätter? Jag har reserverat ett rum med balkong. Kan jag få titta på rummet? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar halvpension? Ingår frukosten? Finns det en parkering i närheten? Har ni något rum ledigt för en natt? Vi söker ett lugnt tvåbäddsrum för två veckor. Kan ni göra färdigt räkningen till oss, tack? Finns det dusch på rummet? Finns det ett vandrarhem här? Jag letar efter ett rum för två nätter. Hur mycket kostar det ungefär? Jag letar efter ett hotell som inte är så dyrt. Kan du rekommendera ett bra hotell? Letar ni efter ett hotell eller ett vandrarhem? Kan ni boka åt mig? Var ligger turistinformationen? Kan ni rekommendera en campingplats nära stranden? Rumsservice En utsikt Att störa En hotellreceptionist En matsal En lobby En frukostbuffé en dubbelsäng. En portier. Ett femstjärnigt hotell. En natt. Ett enkelrum. En nyckel. Ett ledigt rum. En gäst. Ett dubbelrum. Ett rum. Att boka. Ett hotell En reception Min resväska har försvunnit! Flyget till Berlin är försenat. Passagerarna går ombord nu. Jag flyger med ett lågprisflygbolag till London. Där är anslagstavlan med avgångstiderna. Expressbussen stannar framför huvudingången. I tax-free-butiken kan man göra riktiga fynd. Jag har hämtat min jacka på hittegodsexpeditionen. Att flyga i första klass är väldigt dyrt. Finns det en expressbuss till flygplatsen? Ett konsulat? En vaccination? En resevarning? En visumansökan? En semesteransökan Att glömma En adresslapp En förlängning En reseförsäkring Ett nödfall Giltig Ett visum En förberedelse Listan En resväska att packa. En resebyrå. Ett formulär. En kopia. Ett pass. Att spänna fast. Slittålig. Ett hårnät. En hjälm. Skyddsglasögon. En dopklänning. En bröllopsklänning. Skyddskläder. Ett förkläde. En uniform. En mask. En portfölj. Speciella kläder. En dräkt. En kostym. Att klä ut sig. En overall. En slips. Läder. Ett armband. Att sätta fast. En brosch. Ett hängsmycke. Ett paraply. En näsduk. Ett halsband. Matchande. En armring. En handväska. Av guld. Ett skärp. Ett armbandsur. Örhängen. En ring. Glasögon. Att prova. Av silver. Accessoarer. En fluga. En maggördel. Fraktfång. Djupt urringad. En cylinderhatt. En stola. Att bära. Manschettknappar. Klackskor. Lackläder. En väst. En aftonklänning. En frack. Ett diadem. Ett smycke. Satin. En smoking. Att klä upp sig. En cocktailklänning. Festkläder. En korsett. En underkjol. Strumpor. Tofflor. Med volang.